Chilivippen på er. Jag tänkte bara jag skulle visa lite hur jag tänkte med den här utmaningen som jag har lagt ut nu. Det var många som inte riktigt förstod mig. Jag förstod mig knappt själv, märkte jag sen när jag skulle börja själv. Så att jag tänkte jag ska försöka förklara lite hur jag tänkte. Sen får vi se, det kanske inte alls var ett bra sätt att göra. Men jag visar i alla fall. Så här har jag gjort nu. Först hade jag bestämt mig att jag skulle... Oj, jag får ändra lamporna lite. Först hade jag bestämt mig för att jag skulle använda alla mina pennor. Nu har jag ändrat mig, för jag vet inte om jag har någon bild som räcker till alla pennor. Så därför har jag gjort så här nu, att jag ska använda alla mina tuschpennor. Inte fineliners, inte gel och inte glitter och sånt. Utan bara vanliga tuschpennor. Och de jag har, det är Touch. Jag har Pitt. Och jag har lite blandade tuschpennor. Nu tog jag brun här. Jag har inte jättemycket färger utav den. Men skitsamma, det är bara så att ni ska se. Så jag har lite olika blandat. I alla fall. Vad jag gjorde för att slippa sitta och liksom försöka leta hela tiden vilken penna jag ska ha. Så vill jag skriva ner allting. Så att jag bara kan sitta och måla sen och plocka penna efter penna. Och jag vill inte ha dem liggande framme heller. Utan jag vill ha dem i min lilla... Eller min sån här målarhylla. Så att jag gjorde så här. Jag tog alla mina touch. För jag har ju ändå en färgkarta. Så då tittade jag på färgkartan. Okej, vilken är mörkast utav mina touch? Det är den. Då skrev jag upp den längst upp. 98. Näst efter den kom 99. Då skrev jag upp 99. Så skrev jag upp alla i ordning. Från mörkaste till ljusaste. Och sen för att försöka få in de här andra då i samma ordning. Utan att behöva sitta och titta så här hela tiden. Så tog jag helt enkelt 103. Okej, vilken är den mest lik? Den är mest lik 92. Då skrev jag den efter 92. Det gjorde jag visst inte. 98, det stod jag visst. 103. Och så gick jag vidare och så kollade vilken är den mest lik. Och så kollade jag den och så skrev jag upp den där. Så att jag ska alltså måla i den ordningen. Touch 98, 99. Pitt 102, 103. Sen touch 94, 91. Och så vidare. Rad efter rad. Tills jag har målat med allihopa. Så gjorde jag. Bilden jag valde är den här. Jag har inte riktigt bestämt mig än. Jag har inte börjat måla än. Antingen så målar jag... Vad värst var jag skuggar mig själv. Ja, ni får stå ut med det. Jag håller nämligen telefonen i handen. Antingen så målar jag därifrån. Börjar jag med svart antagligen. Då börjar jag med längst upp. Sen tar jag grå och så vidare. Så tar jag alla färger jag har. Vilken ordning har jag inte riktigt bestämt mig än. Men det blir väl... Efter grå blir det nog brun och sen gul, orange, röd, rosa, lila, blå, grön tror jag. Vi får se. Men antingen målar jag därifrån och dit. Och så målar jag helt enkelt med alla bruna tills de tar slut. Och när de tar slut så börjar jag med alla de grå och målar med dem tills de tar slut och sen och så vidare. Eller så börjar jag i mitten och så går jag utåt hela tiden så att den går från svart längst in. Till grå, till brun, till bla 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 bla. Ända tills den kommer till blå kanske då längst ut. Sen vet jag inte hur långt det kommer räcka. För det är ju faktiskt så att jag har inte räknat hur många pennor. Och jag tänker absolut inte räkna alla fälten. Det har jag gjort en gång när jag målade en annan bild. Och tänker jag aldrig göra om för det var sjukt jobbigt. Så att jag får helt enkelt göra så att säga att jag nu börjar i mitten. Så får jag måla med alla de här pennorna jag har skrivit upp. Skulle det visa sig att jag kommer hit upp och mina pennor tar slut. Då får jag antingen börja om från början igen med de nya med samma pennor en gång till. Och så får det komma så långt det kommer helt enkelt. Eller så funderar jag på om jag då ska ta och göra en ny lista med mina fineliners och mina gelpennor och mina glitterpennor. Och så får jag måla så långt jag kommer med dem helt enkelt. Men det får vi se. Men nu hoppas ni förstår tanken i alla fall. Att sen om man väljer att göra det som en spiral eller väljer att göra det från diagonal till diagonal eller uppifrån och ner eller hur man nu väljer att göra. Det är helt valfritt. Men jag tänkte börja så här i alla fall. Så det blir svart prick i mitten. Sen blir det väl ljusare svart och så ljusare och ljusare och ljusare. Och så blir det grå och så... Ja, ni fattar. Vi får se hur det blir. Men så hade jag tänkt i alla fall. Fråga om det är någonting. Och sen, ni kan inte göra fel direkt i denna utmaningen. Utan gör så gott ni kan. Använd de pennor ni vill. Välj den att göra på ert sätt. Men tanken är i alla fall att bilden ska gå från... En färg till en annan tills man har använt alla sina färger och från ljusare till mörkare. Sen är det jättesvårt. Alltså, det finns ju så många... Jag håller på med mina gröna här förut. Jag ska ta fram dem inte lite.
Det var en svårare utmaning än vad jag trodde detta. Det var vad jag tänkte när jag tänkte med den i huvudet. Här är mina gröna. Alltså det är jättesvårt att gå från mörkaste. För de här är ju mörka, de här är mörka. Men det är ju helt olika nyanser på dem. Så att jag har helt enkelt gått från mörkare till ljusare. Och så bara tänkt på hur mörk den är. Och så får det bli olika nyanser. Det går säkert att göra mycket mer avancerat än så. Men jag orkar inte det. Så chillvippen på er. Gullvippor. Och hoppas att ni inte tycker att den här utmaningen var jättetråkig. Den kanske var lite besvärlig. Men jag har alltid hur lång tid ni vill på er. Men nu kommer det ingen mer utmaning förrän i januari. För nu blir det fullt upp med tävlingar och annat pyssel. Så att, ja. Skitsamma. Chillvippen på er. Gullvippor.